Jag ska bara ge ett bra intro. Oh, transition. Vi står här utanför Berlins flygplats. Guten Morgen! Precis bredvid en livslevande Pikachu. Kolla där. I gotta catch 'em all. Det som inte har hänt i ett Brymmen-avsnitt tidigare, det är att Niklas har rymt. Och det är många som har kommenterat det. Och er kommentar är våran lag. Vi gör det ni säger, va? Nej, vår nästa plan är egentligen att dra till typ Förenade Staterna, Asien eller någonting. Vi tänkte, vi klämmer in en. Där Niklas som springer som fan. Och det är inte så kul att göra det själv. Så han har med sig sin vän Oskar. Ni kan komma in här. Här har vi. Applåd. Applåd. Niklas och Oskar. Versus JLC. Det är det som är roligt. Alltså det är hela JLC mot Niklas och Oskar. Reglerna är tydliga. De är alltid som de brukar vara. Det är ny info varje halvtimme. Ni måste stanna på platsen i 5 minuter. Varannan gång är det bild. Och nästa gång så är det en pin location. Det finns också lite, ni får inte dra till utan att ringa oss först. Nej, målsman. Nej. Målsman. Ja. Ja. Sätt timer på 30 minuter. Så, stick! Stick iväg. Jag kommer. Ska vi hoppa in här? Nej, det är ju en person här. Va? Kan jag hoppa in? Ja. Hoppa in. Det är ju faktiskt så här. Jag har ju läst tyska i högstadiet. Och det sitter kvar lite. Beställa, ja, men det kan jag faktiskt göra. Hallå, ich hätte gern drei Bier. Drei Bier? Ja. Okej. Vi tar det där borta. Und ich hätte gern ein Schwarzen. Salami und Käse. Skål, grabbar. Hur lång tid tror ni det tar att hitta dem? Jag tror typ en timme. Alltså från och med att vi åker en och en halv. Under fyra timmar kan jag garantera. Niklas kommer kämpa som fan, tror jag. Vi är i alla fall i taxi nu och vi är på väg in mot själva den kärnan som vi ska vara runt omkring. Där vi åker nu dock är kanske så här ish, kan det vara 500 meter ifrån, jag vet inte. Det ser väldigt nära ut i alla fall. Och vi såg ett hotell där som verkade roligt och det är någonting som grabbarna kanske inte uppskattar, jag vet inte. Men vi får se. Can I take a selfie with you? It's for my friend. Nice, thank you so much. Thank you. Nu skickar Niklas foto. Ja, det skickar med taxichauffören. Med taxichauffören, ja, de blir polare med honom. Vilken jävla king. Ja, men vi kan vara polare med våran också. Ja, men då åker vi chansar bara då och så åker vi rätt in. Ja. Ja, men vi har ju, jag tror det stod när man kollade kartan nu att, vad var det, Jonas, 36 minuter typ. Ja, så vi kommer ha 6 minuter kvar när han skickar location. Ja. Det är bra. Då säger vi bara, kör hit istället. I'm just wondering if there's any room for tonight. I have to check if we still have. Like three ones. Three ones, yeah. Three caravans? Yep. No, for sure not. Jag vill ju verkligen ha det här husvagnsrummet. Fan, då kanske vi behöver titta vidare. Nej, men i alla fall planen var ju så att vi skulle ha en husvagnssemester. Fast i Tyskland. Mitt i Berlin. Ja, mitt i Berlin, ja. Och då hade jag hittat de här. Ja, ni kan se på bilden här. Här ser ni bilden. Och så swipar jag så här. Boom. Ni ser ju. Ja, i alla fall, ni fattar. Vi ska gå vidare, men då går vi inåt mot stadskärnan. Det är lite risky. Vänta, vi är ju ute i utkanten. Ja, det är vi. Vänta lite. Vi måste ta oss lite inåt. Hitåt. Ja, vi går hitåt. Okej, vi delar just nu platsinfo. Jag råkade först dela live, men jag vet inte om jag gjorde det eller inte. Jag skrev till dem, kolla så att det inte är live, för då fuskar de ju sönder om de ser hela tiden vad det är. Nej, vi ska vänta här 5 minuter nu. Nej, vi måste bara vidare. Alltså ta, jag såg här uppe går ju pendeln eller någonting. Så vi får bara ta något sånt och så bara dra vidare. För de kan ju ta taxi, så de kan vara här när som helst. Det här är så jäkla bra. Ja, det är bra. Niklas har skickat en ping nu. Tror ni att han sitter i taxin när han har skickat den här? Eller? Nej. De är framme. Det är ett hotell någonstans där. Ja, men i så fall åker vi ju dit. Ja, vi sitter ju i taxin nu. Vi åker ju dit nu. Ja. Säg att han drar dit. Can we go there, Gefare? Vi har 14 minuter dit. Ja, det är med bil. Är det så långt? Ja. Nu har det gått 5 minuter. Och vi ska röra oss. Vi tar pendeln någonstans, för det är Berghain och fotbollsarenan här borta. Jag når väl Kalle och de tror att det är jag ska dit liksom. Det är dit och hänga på det liksom. Men nej, jag ska inte dit, jag ska ta pendeln. Alltså vad fan gör Niklas här? Varför just här? Du, här har du dönen. Ska vi ta en eller? Ska vi köra en dönen? Vi kör en dönen. Det är bra dönen här, va? Typ all dönen är god här, tror jag. Ska vi köra en dönen? Alltså det går en buss nu, 15.12 såg jag. Jag glömde kolla det förut. Och klockan är 15.08, vi ska skicka location om 12 minuter. Vi skickar en bild på bussen om vi inte märker att vi kommer utanför kartan. Då hoppar vi av innan. Och sen så måste vi också hitta ett ställe att både käka har vi inte gjort idag. Jag är svinung, jag käkade en macka i morse liksom och kopp kaffe. Fattar eller? Brödet. Mm. Tänk om man kan köpa såna här hemma, du är såhär 40 spänn typ. Ja. Ja, fan.
Ja, det här har jag aldrig någonsin testat innan. Döner kebab. Har du det? Nej. Är det en speciell typ av kebab eller? Mycket godare än kebaben vi käkar hemma. Oj, det här var gott då. Men det är någon annan sås för mig. Ja. Eller? Det här var bra. Spring. Nej. Du skojar. Nej. Vad fan gör vi? Det är en buss också. Ska vi ta den då? Ja, vi tar den. Vi tar den. Oh, skynda. Hoppa. Ja. Thank you. Vi missade. Men vart åker vi? Ska jag fråga någon eller? Where on the map is this bus going? Okay, so it's going like further. Yeah. Okay. So it's not going anytime soon more into the center. No. Oh fuck. Vi får bara vara framme. Den tar jag också till helt fel håll. Japp. Yep. Och så får vi ta nästa buss till andra hållet. Där har vi en buss åt det hållet. Jag fick en bild nu om en minut här så jag tar en selfie direkt nu. Jävla rövhål alltså. Kolla. Han stack direkt. Men fan det där är... Det är smart. Han sitter på en buss. Ja. Han har väntat 5 minuter, han tar en buss. Det är så de kommer jobba hela dagen. Mm. Så vi måste vara steget före. Vet du vad? Det finns 2 alternativ här. Antingen så åker du uppåt, över bron eller vad fan det var, eller neråt. Vet du vad? Vi tar en taxi och så chansar vi. Och så hoppas vi att det blir rätt. Jag tror att han kommer röra sig in mot stan, in mot kedjan. Eller... Men vi är alltså mitt i stan. Alltså. Nej, vi har en bit in till själva huvudgatan om man säger. Okej, okay, så... Men vi alltså, tänkte så här, ja. Vi skulle röra oss här. Vi är här. Men det borde ju, för han ska ju skicka en bild. Nästa gång ska han skicka bild location. Mm. Då borde vi vara färdiga med varsitt färdmedel. Ja, vi sitter ju i taxin då. Ja, det kan vi göra. Men fattar du vad jag menar? Vi måste ju chansa först. Ja. Annars hinner vi inte på 5. Vi chansar åt ett håll, ja. Ja, jag tycker vi ska chansa inåt mot smeten. Ja, men då är vi det. Two beers and do you have any like snacks? Friscata or like peanut special? No, like kringla. Fries? No, never mind. I can take 2 beers. Vi går upp och tittar. Vi går upp och kollar. Ja, kom. Vad är det här istället? Kolla! Men vi sätter oss här och tar en bira. Kolla, vi ser om de kommer här med. Ja, vi står utanför dönerstället nu. Ska se om vi kan få tag i en taxi eller någonting och röra oss in mot själva kärnan. Ja, vi chansar. Han kommer vara i närheten och så tar vi honom bara. Hallå? Hallå, hej. The Big Street. Fan, kolla vad gatan heter. Louis Vuittonis. Nej, The Biggest Shopping Street. Sen Strabe. Du kan inte säga det så, Kalle. Strausenhausen! Men fan, sked nese nu då. Det luktade ju röv i bilen. Men det luktar, han har ju fisigt och rökt som fan. Jag känner bara röklut. Vi har ju kollat upp hotell, men det var ju tyvärr fullbokat och Lukas ringde mig precis och sa bara var är hotellet för de ville lämna sina väskor. Hur jävla synd vi inte kunde ta hotell. Ja, det hade varit så jävla perfekt. Men då så tänkte jag i alla fall att vi rör oss inåt med bussen. Ja, vi hittar någonting. Jag googlar runt lite. Alltså antingen buss eller tunnelbanan och så får vi bara försöka hitta ett hotell. Ni hör ju musiken, det är ju festen här. Utan kallar ju det här Bushain. Vi är inte klara med ölen, eller jag i alla fall inte det. Oskar har lite kvar också. Det tar emot att lämna bussen nu, men vi måste nästan alltså. Så, skicka location nu. I alla fall. Vänta, det är ju för fan en KitKat Club ligger. Det som alla skickar till mig på DN. Är det här? Skojar, det är ju där KitKat Club. Det är sexklubb. Han är på KitKat! Han är på KitKat! KitKat! Vad? Naked? Is this? KitKat. Men hur långt var det? Det är 7 minuter. Nej, du skojar, det är så jävla nära. Perfekt. Han måste stå där 5 minuter. Ja, för fan, vi kan ta honom nu. Vi ska fånga vår kompis på strippklubben. Vi träffar vår freund i strippklubben. Okej. Jag skickade till min polare här i Berlin och frågade vad det var jag sa på den här translate-grejen. Den rösten sa ju att vi ska gå och träffa vår kompis på en strippklubb. Här är du, här är så här Republic ställe. Fan, kolla Birgarten. Vi måste gå in här. Ja, jag kollar. Jag kommer. Åh jävla. Vilket jävla ställe. 100% att de har varit här eller? De är nog fan här. Vi går in och kollar. Ja. Excuse me. Have you seen 2 guys with a camera here? Yeah. They were just here. They left. Oh, they left. Yeah. They were here. They were just here. Really?
Okej, thank you. Vad är tunnelbana? Va? Svenska. Men vilken är inåt mot stan? Ja, men inte mot Hermans. Nej. Ja, i såna fall så är det antagligen allt det här. Men det jag... hållet? Ja, ja, de har tagit tunnelbanan. Nej, vi går ner. De kommer ta tunnelbanan. Helt säkert. Nu kommer tunnelbanan. Nu kommer den. Vi tar den då. Ja. Så. Nu åker vi. Vi missar dem i typ 2 minuter. Vi får gå tillbaka, eller? Under? Ja. Ja, det är under husen och allting, va? Ja, här är de ju inte liksom. Nu har jag tappat bort Jonas och Lukas. Jag betalar taxin och hoppar ut, så är de borta. Fan, är jag någonstans? Det här var inte bra. Åh, fan. Där är de. Fan, jag går inte att ringa er. Vi trodde de var på tunnelbanan. Men du, alltså det här strippklubben, det är ju där han är. Vi frågade på det ölstället. Ja. Hej, har ni sett en kille med kamera? Ja, de gick precis ut härifrån. Tänkte då har de tagit spårvagnen. Ja, de har gått därifrån. Alltså precis, ja. För 1 minut sen. Men du, men strippklubben är det enda han pratar om. Den ligger här, här inne. Men han har ju inte gått in där eller? Jo, det är det enda han pratar. På flygplats sa jag, alla sa kickat, det är här. Vi går och kollar. Ja, vi får gå in och kolla. Får man gå in? Får gå in? Ja. Vi tror du får gå in. Jag lovar dig, han har gått in här. Ska vi gå in här då? Ja, ja, vi ska ju hitta honom. Ja, man plingar på. Man måste plinga på. Oj, vi frågar om Niklas är här. Håll den lite diskret då. Ja. Hallå, jag är från Swedish Television. Have you seen Venomo? A horny, blond, short guy. När öppnar det? Det öppnar 22 ikväll. 22 till 07.00. Okej, då får vi ta Niklas här vid 22 då. Han måste ha haft koll på att det inte är öppet. Han har varit där inne och druckit bärs på det stället då. Ja, Sandra. Så han tänkte, jo men du, han kanske tänker så att han ska filma att han är utanför. Ja men hallå, det var ju det jag sa från början. Vad jävlar, ska... Hallå, ska fan, han, ska, konstigt. Hallå, ska han gå in och... Känner du inte hur det luktade? Varför fan? Vad luktar? De har ju lätt varit i bussen. Nej, han hade inte vågat det. Han hade aldrig vågat gömma sig där. Nej. Inte en chans. Det var så dumt så. Okej, jag ska skicka bild nu. Det där är ju för obvious. Ja, det där är för obvious. Då fattar ni ju 110%. Alltså, ska vi skicka en bild, vänta i 5 minuter och sen gå mot ett matställe lite längre bort i alla fall. Ja. Vi kan inte ta det här. Ska jag skicka en bild på det matstället? You wanna take a picture with me? I'm taking for it. Yes. Very good. Thank you, my friend. Thank you. Thank you. Thanks. Jag vet, han skickar ju vart han är. Filmar du, Lukas? Men han skickar bild, va? Ja, Alibaba. 1,5 kilometer. Men vad fan. Men vadå, 1,5 kilometer? Vi tar Boy. Vet du vad som ligger där? TV Tower. Ja. Ett utsiktstorn. Men vi kommer hinna dit på 5 minuter. Vi måste rycka på honom också. Det smakar inte speciellt det här, eller va? Ja. Ja. Senap. Alltså, jag har inte varit jätteimponerad över bärsen, alltså. Mm. Fan vad du kräser där. Men vad är planen då? Han har skickat, det är 9 minuter dit med bil. Ja. Oh, jävlar, kolla byggnaden. Men vi åker inte dit. Vänta lite va? Nej men... Det är 9 minuter. Det är, ja. Då får vi ju sätta oss nu. På en Voi. Alltså det är ju redan för sent. Vi skulle gjort det direkt. Det har ju gått 2 minuter nu. Ja. Det står öl och då så bara for sale liksom, eller någonting. Nej, beer sale. Vi går över här och så kanske de har en liten kringla. De kanske har en liten schnitzel liksom. Sorry, yeah. Can I drink beer in here? Yeah, there's a restaurant in this direction. Yeah, okay. There's a butter shop. Ah, perfect. Var är vi? Du, det är därifrån som ser ut som såna MC-personer. Alltså vi vågar inte filma dem. Nej. Men de stod där skitöft. Han hade liksom typ en pistol i bältet. Eller så var det bara hans handskar. Men det såg läskigt ut. Så vi vågade inte filma. Men här är fan en restaurang, så vi går hit. Från location så ser ju de vart... Alltså de ser ju det här också som vi såg det. Bara de går lite åt sidan. Ja, det är de. What do you recommend for food? Now what do you have? You have here is very nice sausage plate, pork knacker, meatballs, okay, smoked pork. Can you make it in 10 minutes? Okay. Yeah, yeah. Perfect. The,
Förstod han ens vad vi ville ha? Jag trodde vi skulle välja efter. Ja, bara, yep. De tog tunnelbanan. De gjorde det. Hållplatsen är precis där. Ja, hallå. Du skämtar. De tog tunnelbanan. De tog, ja, de gjorde det. Men då jag tror vi... de kommer göra det hela dagen. Fan. Då var ju måste vi varit ja, det, i rörelse. 30 sekunder. Ja, det måste varit fan om sekunder alltså. För det var ju ingen tunnelbana när vi var där nere. Nej. Det var ju tomt där. Det måste precis gått en jävel. Vi är i TV-tornet och så har de gått dit bort. Vilka jävla... Ja, man får ändå ge dem, de var ganska duktiga. Men vet du vad, Niklas taktik Kolla. Är ju rörelse hela tiden. Ja. Att han ens vågar ta en öl här är sjukt. Mm. Skål, grabbar. Skål. Fan vad gött. Snase. Snase. Klockan är 16.45 och vi är helt fucked för att vi ska skicka location om 5 minuter. Jag sitter här med en öl och vi har beställt in en jävla korvtallrik för 3 personer. Och vi ska trycka den på 5 minuter. Vi ska åka till hans pinlocation. Vi är lite sena på bollen. Men, eller till hans bild han skickar. Snart kommer en pinlocation. Då drar vi dit direkt. Jag tror inte han orkar flänga mer nu. Jag tror han gömmer sig någonstans. Så vi åker dit nu. Nu är klockan 50 va? Precis när vi är framme vid gamla adressen så är det dags för att få ny pin. Så vi tänker att vi sitter kvar. Han ska skicka nu. Så ger vi den direkt så åker vi dit med en gång. Nu skickar vi till dem. Här har vi den. Åh, är de kvar vid samma så är de ju nära. Vi får trycka oss fort som fan nu, kom igen nu. Ja, vi bara käkar den jävla korven och så bara sticker vi. 5 minuter kvar. Okej, we go to Rostrasse 5. Oh, det är precis här. Is here? Yeah. Okej, okay, go. Yeah, sorry. Yeah, sorry. Du med du. Tackar han där. Jävlar, det är super nära. Go. Alltså det är verkligen 200 meter. Nu har vi honom. Rostrasse och Rostrasse. Nej men du, det är en jazzklubb. Det är en jazzklubb. Nu har vi honom, gubbar. Det är en jazzklubb. Är det? Ja. Excuse me. Nej, han jobbar inte här. Han jobbar inte här. Det är här borta. Här borta är det han har skickat. Nej, fan jag trodde vi skulle ha han alltså. Men ni såg ju det här borta. Kan vi inte bara gå tillbaka en gång till? Ska vi prata med lite folk där borta och fråga om de har sett honom? Have you been sitting here for a long time? You haven't seen two guys with the white t-shirts with a big camera? No? Okay, thank you. Om vi inte tar Niklas nu så kommer man ju få höra det. Ja. Han ville ta honom bara för att. Jag tror att han gör någonting eller är på den här gatan någonstans. Alltså det, här känns det som att det händer grejer. Han sitter ju garanterat någonstans uppe liksom. Uppåt. Alltså, jag tror åt detta hållet alltså. Jag tror att de är inne i affärerna här borta. Jag och Oskar pratar ju om det bakom kameran här, men här är vi vid vattnet. Där ser jag några gula båtar. Ska vi ta en båt kanske? Jag visste inte om att man kunde ta det här i Berlin, men det ska tydligen finnas liten paddan liksom, som i Göteborg. Kolla! Yeah. Oh, tropical island! There's no alcohol or something on the boat, right? Yes. Is it? It is! You have, yes. Ah! Yes. Men Gustav, jag ska skicka bilder. Jag tänkte fråga henne, men jag tror inte hon vill vara med på bilden. Ja. Men nu kommer de ju fatta att vi är på en båt. Ja. Vad ska jag skicka då? Jag vill inte skicka på en byggnad. Ha? Jag vill inte skicka på en byggnad. Jo, det kan jag fan göra. Vänta, jag skickar på den här. Den är jätteinzoomad i alla fall. Men då är men det är ju där ju. Ja. Är det den vi åkte förbi? Ja, det är det. Ja. Ser ni toppen på den någonstans eller? Nej, in en taxi fortsatt fan. Ja, vi är asnära där. Checkpoint Charlie. När jag tryckte på den, då kommer det upp en bild på den här byggnaden. Ja, det är bara för att man ser det därifrån. Rövsex. Okej, okay, ja, jag går in och kollar. Jag har den. Museum eller? Kalle. Ja, här är den. Berlinkatedral heter det. Nej, museum. Museum Island är det. Va? Museum Island. Berlinkatedral står det här i. Ja, det är samma. Är han på något annat då eller? Ja, det är den. 6 minuter. Det är kyrkan. Men 6 minuter att ta bil, ja. Ja, och gå då. Det är en kvart att gå. Men där har vi boy. Ska vi köra det? Ja, det gör vi. Excuse me? Yeah. I don't have to film you if you don't want to. But is this how long is this boat going for? An hour. En timme ska. Varför vänder vi? Vi får ge location sen ut i vattnet också då. Okay, where is it going? I'm not sure. ska jag fråga henne till vänster här om hon vill filma oss när vi tar en? Ska jag se det? Excuse me? Can you film us when we're taking this shot? Yeah, sure. Skål.
namely the Waters Bathhouse, the communication tower, and the Waters Bathhouse. Okay. Thank you so much. Vi kom på det att sparkcyklar är det bättre alternativet. Är det rätt väg? Hur långt är det kvar, Kalle? 200? Har du slagit in fel? Jag har tryckt på fel knapp, tror jag. Nej. Jag tänkte, vad fan är vi på väg nu? Jag har fått i fel knapp. Ja, hur långt har vi nu då? Där. Du skämtar, Kalle. Nej. Ja, men för helvete. Hur långt är det nu? Nej, det är inte så långt. Hur långt är det nu? Ja, jag orkar inte. Skål igen. Skål igen. Vi har druckit nu våran Aperol Spritz här, inte klara, två shots nere. Ja, den är fin. Men vi har ju åkt nu i 20 minuter ungefär. Det här skulle ju ta en timma. Nu om 10 minuter ska jag skicka location. Så då tror jag att vi kommer vända. Eller vad tror du, Oskar? Ja, det känns så. Så att då kommer det bli perfekt, för då ska vi skicka location. Och vi kan ju inte så stilla på den locationen. Alltså det kan ju inte vi hjälpa att vi åker en båt liksom. Nej, polisen. Det ser ut som polisen. Polisen följer efter Carl och Jonas. Nej, det gör de inte, va? Jo, det gör de. Kolla, vet du. Snuten kommer. So, they'll just about 100 euros. Oh, so sorry. And when you're not from Germany, we have to pay now. Oh, we didn't see that. But if you promise to me that you will don't do it again, yeah, then it's okay. Yeah, of course. Okay, then go for it. Okay, thank you so much. Thank you. Sorry. Fan, vilken god polis. Ni körde mot rätt. Jag sa det, snuten var efter. Vi fastnade i södra, att han höll upp en skylt så. Och Jonas var kallad stannade i snuten. Ja. Så hörde du vad jag sa då? Vad fan vill du nu, det jävla snutgris? Ja, men vet du vad jag sa då? Vet du vad jag sa? Du kan dra åt helvete, jag drar ändå. Det var inte meningen, men det var så jävla stor Porsche. Men vilken skådespel är det? What? Red light? I have no seen red light. Vad är det du kan? For real? Jag sa det. No. Is it real for real? No. Helvete. Fick du med det? So sorry we didn't see. Men du, vet du vad jag tänkte? Det första jag tänkte. Ropa inte du kör mot rött, Kalle. Jag tog ju ut. Jo. Jonas ropade, men du kör mot rött, Kalle. Jag bara, ja, skitsamma. Alltså vi har kollat här nu, det finns flera alternativ. En är där borta. Ja, men det är inte där. En är där. Men vad fan har du lett oss? Du ledde oss fel, sen blir du tagen av, ni blir tagna av snuten. Vi får en pin om 10 minuter. Vi är i rätt område. Vi går in här på Wayne's Coffee. Ja, en kaffe, ja. Nej, Wine and Coffee står det. Här har vi Wine and Coffee. Det är såna jävla svenska turister. Vi tar det så länge. Wine's Coffee. Wine's Coffee. Wine's Wine and Coffee. Wine's Coffee. Ja, det gör vi. Ja, men Wine's Coffee, det är ju en kedja. Jag vet, men det är så kul. Wine and Coffee. Wine Coffee. Yeah. Thank you. Thank you. Han skickar location om 3 minuter alltså. Can I also have a cappuccino? No, can cappuccino? Yeah. Hey, miss Ali. It's okay. Men han skickar ju nu. Om 3 minuter. Vad fan håller ni på? Vi ska ju dra nu. Det är gött efter man har varit ute och åkt sparkcykel, och det är skönt att ta en liten öl. Nej, men alltså nu är vi är riktigt dåliga nu. Varför sitter vi här och dricker kaffe? Transition. Nu skickar jag här. Vänta. Då skickar jag. Och vi håller på att vända nu, så det är perfekt. Så vi skickar location här och sen så är vi på väg tillbaka. Så jag skickar nu. Jonas har läst det nu precis en minut sen. Men han ser att vi är i vattnet. Ser man att vi är utanför med då? Fuck, han ser det ju. Han är en båt. Kolla. Där ser man ju. Niklas är exakt på en sån här båt. Kolla. Ja. Eller hur? Ja. Det är en timmes tur, det är den enda som går. För om det är en timme tur, då kan vi stå där när han kommer tillbaka, eller hur? Ja. Då tar vi vojen dit. Kolla, han rör. Nej, men vad är han? String? Han är string. Nej, men... Han hade string. Nej, men vad i helvete? Vad fan?
Vad är det som händer här? Han går med jeansen ner i knävecket och har string på sig. Alltså, nu är vi nära land här och de skriver att de väntar vid oss vid land, skriver Jonas till mig. Så att jag är osäker på hur vi ska lösa den situationen. Det är det att vi får nog gömma oss där nere tror jag, för jag måste kissa också. Och, vi pissar och väntar där nere. Första aktiviteten är att åka båt och då blir det liksom... De vet ju vad vi går av och går på. Alltså, det är så jävla svårt. Det är mycket svårare än man tror. Nu hör ju polisen komma efter Lukas där. Han har ju varit i kravallen. Vi har ju tagit fel katedral för det första. De har ju varit längst där borta. Båtstationen ligger precis jämte. Han har alltså varit här väldigt mycket kan man säga. Ja, han har varit i det här området. Och det bästa som vi tror med den här båtturen är att båten kommer tillbaka till samma plats. Om det stämmer så har vi typ 10 minuter på oss och går dit och fångar honom. Och då tar vi han när han kommer tillbaka med båten. Ja. Är det svårare än så? Nej. Men det är inte den. Där är den, Lukas. Det är den. Det är den. Här har de varit, ja. Och här är båten. Här är båten. Ja. Jonas skriver ju att de vet om att vi är på en båt. Så att... Vi ska försöka vänta här och se om de ens hittar oss. De kan lika väl sitta under däck där. Det kan, Niklas kan ju lätt sitta där under liksom. Dan ska ju in där på samma ställe. Ja. Ja, det kan ju lika väl vara Dan. Ja, exakt. De kommer försöka catcha oss här uppe. Ja. Förstår du vad hon säger? Ja, det säger hon. Ja. Hon säger, Jonas är där borta. Nej, du skojar med mig. Hallå, brorsan! Hallå! Du lillkillen! Men ni är inte alla tillsammans. De två är tillsammans. De står där, kom. Han har hittat dem. Han har dem, de var där på. Filmar han eller? Ja. Åh, oh, helvete, det var bra. De fan var gött. De var där på. Vi gick till den båten där borta. Och hon bara, den gick precis. Och så bara, fan, här kommer de på en båt också. Och så såg jag din jag vita... såg det när du gick upp där. Gjorde du det? Det sjuka var att jag skulle gå förbi här. Så såg jag så här, fan, där så såg jag vita. Jag ser bara när de går med jävla GoPro. Där har vi dem. Nej. Du, det sjuka var. Åh, oh, alltså, Niklas. Vad fan. Du, fan vad vet du vad vi såg och pratade om? Vi bara, vi kommer in fler båtar där. Vi bara, det går ju hur mycket båtar som helst här. Ja. Ja, men jag såg vita tröja, jag såg några svarta grejer på och det var precis innan jag skulle gå till er. Så jag såhär, jag kollar. Nej. Och då säger Niklas, kom här. Nå, det vi hörde är bara, du, han har 40 minuter kvar. Sen har han tiden varit ute. Åh, herre jävlar. Men ni var ju skitbra. Åh. Fy fan. Fan vad tråkigt. Men vet du vad? Du, har ni varit där vid strippklubben? Kitkat? Ja. Vi blingar på. Men ni har varit där.